Hej och välkomna. Här har man en film hur man lägger in undertexter på en film. Det första man behöver är att ha en film som jag har här på skrivbordet. När man går in på mappen ser man att den har två stycken seriefilmer. Den här filmen som jag har är Skyfall från 2012. Det är en DVD-rip med X-vidformat och det är Sparks-version. Så det vi behöver göra är att öppna den webbläsaren. Gå in på till exempel undertexter.se. Längst upp här har vi en sökfunktion där vi skriver in Skyfall. Då fick vi Skyfall här, filmen, en gång till. Klickar vi på den. Här får vi upp alla versioner av undertexter som undertexter.se har och vi hade bara Sparks version och då kollar man här i slutet. Nu står det NTB, Legion, bla bla bla. Och ska vi se Sparks. Där har vi Sparks. Det ser exakt ut som den namnet jag hade på mappen. Då kan man bara ladda ner. Beroende på webbläsare så hamnar filen lite olika, eller hur ser det ut lite olika. Men det du gör är att öppna filen med en med till exempel WinRAR, för det var en rarad bild här. Och så trycker man Extract to. Och så letar man upp sökvägen där du har filmen. Jag har min film på skrivbordet och Skyfall. Så lägger jag på. Klickar på OK. Stänger den här utan. När vi går in i Skyfall här ser vi att vi har en Spark Skyfall XVCD1.srt. Tar vi bara flytta den till CD1 och den här till CD2. Så, då går man in på CD1. Och dubbelkollar så att de har samma namn. Spark-skyfall-xvid.cd1 Spark-skyfall-xvid.cd1 Finändelsen, alltså det som är efter sista punkten, det ska inte vara samma. Så, då var det bara att starta filmen och se om vi har fått någon undertext i filmen. Då rekommenderar jag att man öppnar den med mediaspelaren VLC. Det är den bästa, tycker jag. Och där har vi. Var kommer du då tillbaka? Bra fråga. Och med det avslutar jag denna. Tack så mycket för mig. Hej då.